När jag laddade upp med Leopold den andra video och den efter 1 timme fortfarande inte hade gått ut på det öppna nätet, valde jag att ladda upp en extra video där jag beskrev problemet. Jag känner mig smått hjälplös eftersom att ladda upp den igen skulle innebära att alla de tråkiga timmar jag lagt ner på undertexter skulle gå förlorade. Tursamt nog kom den upp igen efter ett tag, men jag inser också att sådana här videor direkt kopplade till YouTube-system kommer behövas i framtiden med. Och när det sker vill jag ha en video som sammanfattar de generella åsikterna jag har till YouTube. En riktigt stor och saftig video som kan delas upp i det man vill veta i det ögonblicket med rubrikerna Cash, Copyright och Competition. Och i slutet kan du vara med och påverka en utrensning av den här kanalen som är helt värdelös om du ser videon i sin rätta funktion. Jag kan börja med att nämna att jag själv valt att hålla mig utanför systemet. All reklam ni ser på den här kanalen och min Eurovision-kanal sker på grund av copyright-anspråk och går till företag som förmodligen redan har så det räcker och blir över. YouTube är en internationell sida som används av hundratals miljoner människor. Sidan är i grunden gratis, men med ett så stort antal aktiva konsumenter finns det alltid pengar att tjäna. I YouTubes fall sker det främst via företag som betalar för annonser. Företagens annonspengar går delvis till det som skapar på sidan, men mestadelen går till ägarna som satt upp spelreglerna. Det är verkligen kapitalism 101. Inom både företagen och själva YouTube är lönefördelningen inte särskilt rättvis, utan i slutändan är det ett fåtal individer som tjänar de stora slantarna på andras arbeten. Sen utöver det allmänna systemet har YouTube lagt till ett gäng restriktioner för arbetarna, särskilt om det inte följer vad cheferna vill ha. Med det sagt behöver det se ut så här. Jag skulle säga både ja och nej. Internet är så fantastiskt för att det är byggt på konkurrens. Och jag menar, någonstans måste kreatörernas pengar komma ifrån. Det skulle kunna vara via vanliga människor direkt. Och sådana möjligheter finns ju på sajter som Patreon. Men vill vi ha ett gratis internet tror jag inte att ordinära människors frivilliga pengar skulle räcka för att täcka kostnaderna. Sen finns det väl även ett viss mån av rättvisa i att det som skapar de mest populära företagen även på internet också är det som tjänar mest pengar på det. Men vad som däremot inte är rättvist är de extra restriktionerna som har lagts till på arbetarna de senaste åren utöver det här systemet. Enkla slagträn är naturligtvis en desperat och döende media samt det som är ansvariga för apokalypsstormen. Men vad jag tycker att de flesta missar är skulden på oss själva. Det är vår grundinställning om att vissa åsikter inte hör hemma på plattformen som lett till att YouTube fortsatt censurera till material som vi vill ha på sidan drabbas. Och det är vissa av oss idé om att bojkotta företag som annonserar i dessa kontroversiella videor som lett till att företagen måste vara försiktiga med var de annonserar. För det tvingar YouTube att skapa ett system som prioriterar material baserat på hur kontroversiellt det är, med sin egen inkomst på spel. Och den viktigaste lärdomen här, kära konsumenter, är just pengarnas influens. Det är ingenting fel med att företag av moraliska skäl inte vill visa sin reklam i vissa videor. Men låt inte ekonomin, byggstenen i all form av företagsverksamhet, influera det beslutet. Och det är lättare att göra fel än man kan tro. Ta exempelvis Stoneman Douglas. Jag är högst kritisk till motreaktionerna där. Och det beror inte på att man vill ha hårdare vapenlagar, för det skulle USA behöva. Utan på att man i den rörelsen väljer att protestera mot att YouTube har vapenreklam. För när konsumenten inte vill ha reklam för vapen är det ett smart affärsdrag att visa att man lyssnar på dem och drar sig ur. Jag tror ni alla kan gissa var det slutar. Slutligen, med oviljan att betala sina kreatörer kommer också alternativen. Som i YouTubes fall främst har blivit en direktkontakt mellan företagen och skaparna med reklam inuti själva videorna.
Jag tycker det fungerar bra på kanaler som laddar upp ofta, men är mindre trevligt på dem vars video kommer sällan. Jag tror inte att de flesta YouTubers vill göra det här egentligen, och jag tycker att det är synd att även själva materialet börjar påverkas av yttre krafter. Om det finns en punkt där jag har svårt att respektera YouTube så är det just i frågan om copyright. Jag kan ändå förstå att de måste se till att sidan ekonomiskt går ihop och någonstans respektera att åtgärderna inte alltid blir det bästa. Men jag förstår verkligen inte vad YouTube tjänar på att ha ett system där vem som helst kan flagga en video de inte tycker om, och den som äger upphovsrätt kan ta pengar ifrån, skada eller ta ner de kanaler de känner för utan någon granskning och utan några som helst konsekvenser om det långsamma systemet visar att anspråket är felaktigt. Gräddet på moset är dock att YouTube i princip tycks vara nöjda med det här systemet. För utvecklingen sidan går emot handlar snarare om att bli bättre på att upptäcka copyrightsanspråk än att skapa ett system som kan granska materialet innan straff utdelas. Och man försöker inte ens skapa en databas som inte bara tar hänsyn till ägarens villkor och tidsaspekterna, till ett som också tar hänsyn till principerna av fair use. Fair use handlar om att det finns vissa undantag där man får använda upphovsrättsskyddat material utan att fråga ägaren om lov. Undantagen inkluderar främst parodier, kommentarer och kritik. Om jag ska vara lite mer specifik. I en video som YouTube definierar som ens egen får man använda andras material till i stort sett vad man vill. Och om jag ska vara ännu mer specifik så har jag designat en fråga som du kan ställa video för video. Är orsaken till att majoriteten av människor ser den här videon densamma som till att man ser originalvideon? Tar man reaktionskanaler är svaret förmodligen ja. Det kan gömma sig undan att det kommenterar och att det därför ska gå under fair use. Men sanningen att säga är att alla former av kvaliteter som finns i de klippen utgår ifrån samma kvaliteter som finns i originalet. Och här inser man också att tiden verkligen inte är det som är väsentligt, utan hur mycket man får ut av de klippen man använder. Jag kan ta ett annat mer personligt exempel. Det här är min i nuläget mest populära video om de 10 bästa vinnarna i Eurovision Song Contest. Videon innehåller både kritik i form av ranking, transition-effekter samt kommentarer om varför jag tycker som jag gör. Men eftersom listan innehåller klipp med både ljud och bild på 40-50 sekunder har den flera copyrightsanspråk som gör att det visas reklam i den. Jämför det med den här spegelkopian av en som spelar barmusiken från Star Wars med penna. Förutom det uppenbara att någon bara tagit någon annans material är titeln i stort sett densamma som i originalet, vilket gör att orsaken till att människor klickar på den också är densamma. Även om den här videon bara är 18 sekunder lång och förmodligen aldrig kommer tas ner, är det här så mycket värre än mina Eurovision-listor. Därför att orsaken till att de flesta ser min lista är för att de vill se just listan, inte för att de vill se låtarna som finns där i. Orsaken till att de flesta vill se fake-kopian är för att musik med penna är häftigt. Orsaken till att de flesta vill se originalet är för att musik med penna är häftigt. Spelade jag nyss upp hela klippet för er? Ja, det gjorde jag, men då användes det som exempel och då har syftet ändrats. YouTube är en i grunden fantastisk tjänst som med sitt makalösa sortiment både lyckas skapa en konkurrens som gör att materialet håller en konstant kvalitet och en bredd som gör det anpassat för alla typer av människor i alla åldrar.
Sidan har, tack vare att vara så makalös, lyckats konkurrera ut alla sidor med samma funktion eller gjort det överflödiga. Det är den bristen på konkurrens och det monopolet YouTube skapat sig som gör att det kan fortsätta fokusera på sina egna inkomster framför kreatörernas samt behålla ett rättsväsende av copyright-system från Saudiarabien. Därför att det inte riktigt finns något alternativ till vart de här skaparna kan gå. Och nyckeln här är än en gång konsumenterna. Jag ska snart göra en analys av sidans design. Men kort sammanfattat lägger YouTube mycket mer fokus på konsumenterna än kreatörerna. Därför att kreatörerna inte kan byta plattform så länge konsumenterna är nöjda. Även här ramlar vi in i en sidofråga. Vad är det som gör konsumenterna nöjda som de andra sidorna inte kan erbjuda? Problemet är tid. Det svåra är inte själva mekanismerna utan det vanliga människor byggt upp under mer än 10 år. Det bästa sättet för att bygga upp någonting är att folk spenderar tid på det. Men den nya sidan som folk ska spendera tid på kommer varken ha den bredd som YouTube har i vad man kan söka på eller de kanaler du tycker om mest. Och även om den skulle ha det kommer flera av dessa förmodligen inte ladda upp sina gamla videor som du då måste gå tillbaka till YouTube för att titta på. Du fattar poängen. Jag kommer i alla fall inte vara tidig i den utvecklingen och kommer inte du vara det heller, så kommer YouTube kunna fortsätta med att bara fokusera på konsumenterna och behålla sitt monopol i många år framöver. Vilket tar oss till den konsumentiska delen av min designanalys jag talade om tidigare. Jag ska snart göra en analys av sidans design och för det första har vi vem som prioriteras. Och där blir det fokuset på vilka grupper YouTube lägger det på så himla tydligt. Systemet är fullständigt vidrigt för kanalerna som tappar kontakt med sina konsumenter om det inte ses tillräckligt ofta. Briljant för YouTube som maximerar konsumenternas aktivitet. Och helt ärligt, bättre för konsumenterna än många YouTubers ger sken av. Ja, du hörde rätt. Jag tycker om YouTubes prioriteringssystem. Jag tycker om att det visar vad jag tittar på här och nu. Och om det inte stämmer överens med vad jag vill se kan jag alltid rensa sök- och visningshistoriken. Materialet brukar vara underhållande och hjälper mig att hitta nya kanaler till skillnad från typ subfeeden. Jag har dock ett klagomål i frågan och det är YouTubes konstanta yrkan på att rekommendera ämnen istället för kanaler. Det har robotar som samlar ihop olika kanalers videor till ett ämne. Och när man klickar på en sådan får man nästan ämnen rekommenderat till sig mer än kanaler. Och det går heller inte att få bort de jävlarna därför att kanalhistorik går inte att rensa på ett effektivt sätt. Sen har vi några glitcher som bara är allmänt irriterande. Här igen. När man förlorar eller får prenumeranter visas inte det på kanalsidan. Och det kan dröja dagar innan det rättas till. Här är den kanske mest obegripliga. Där man anpassar sidan för att se virusstatistik. Och man kommer helt random till en spellista med alla klippen från den senaste kanalen man klickade på. Här är den allvarligaste. När en video har laddats upp så kommer den sällan upp på kanalen och övriga ligger efter i siffror. Men om du däremot klickar på visa äldst så får du upp alla videor dessutom med rätt antal visningar. För övrigt, ett hett tips. Gör detta om det står att jag har laddat upp men du inte hittar klippet. Och systemet som gör undertexterna kopplade till en specifik uppladdning känns också onödigt. Är du kunnig i ämnet får du gärna lämna en kommentar. Jag har en standard om att allt jag gör ska tillföra någonting till kanalen. Och under tidens gång tycker jag att det blivit allt för mycket utfyllnad som inte uppfyller den standarden. Jag har därför valt 7 klipp som jag vill rensa ut med kommentarer under sig. Och jag vill att ni ska vara med och rösta om dem. Och jag rekommenderar er verkligen att göra det. För allt som inte tycks till om kommer att rensas. Och allt som någon har en åsikt om kommer antingen diskuteras till den personen är nöjd eller inte tas bort.
Plus ni kommer alla få en älskande Ebba Glow på köpet. Med det sagt har det blivit dags att runda av. Jag har fått säga det jag vill och nu är det dags för er att tycka till. Dessutom, eftersom det här är min första YouTube-video kan det vara tid att nämna att ni gärna får använda den där ringklockan. Jag tycker personligen att det är smått skämmigt att tala om den, men är trots allt en liten men väsentlig del av YouTube-system och en som skulle hjälpa den här kanalen mycket.